Med startnummer 18 från Schweiz, Nathalie Krieg. Och det ni ska få se nu, det är piruetternas drottning. Den här flickan har inte nått några höga placeringar direkt i mästerskap. Tidigare kanske jag ska säga, eftersom hon har haft svårt med hoppen. Men där landade hon en fin trippeltålop. Det var en enkel axel. Nathalie Kriegs liv är piruetter. Ja, trippelsalkon. Det är just på hoppen det hänger om den här flickan ska kunna avancera i resultatlistan. Dubbelaxel. Om ni tittar på isen när hon gör sina piruetter ska ni också se att hon nästan inte rör sig ur fläcken. Och det är ett viktigt drag för domarna när de bedömer piruetterna. Att de är centrerade, så lite vandring på isen som möjligt ska det vara. Dubbelsalkon. Egen piruett. Hon har inte mindre än 35 olika positioner i sina piruetter. Kombinationshopp, dubbelflip och dubbeltålop. Har hon en halv minut kvar att åka och är naturligtvis jättelycklig för att hon har landat på många hopp. Även det sista som var en dubbellot. Så kan ni bara förvissa dem att hon kommer att avsluta med en piruett. Nathalie Krieg från Schweiz. Har sin stora styrka i alla de sekunder som hon kan ägna åt att göra piruetter. Utan att tappa fart dessutom. Även om hon byter fot eller byter handrörelse eller någonting, så
håller hon farten uppe i piruetten, och det anses mycket svårt.